Hej och välkommen till Gamla Uppsala museum. Idag så tänkte jag berätta lite grann om hur det var på järnåldern och vad man åt. Och jag tänkte faktiskt börja med drickat. Idag så kan vi ju dricka väldigt många olika sorters drycker, men på vikingatiden så var det inte så mycket att välja bland. Framförallt så var det ju vatten som var det vanliga. Och när man drack så kunde man ju ha ett stop utav trä. Men någonting som kanske känns igen från vikingatiden är hornet. Och det här hornet, det är ju från en ko. Och när man drack ur ett horn så var det inte så lätt att ställa ner det. Och därför så skickade man faktiskt runt det. Därifrån kommer ordet lagom. För drack jag för mycket så skulle sista personen inte få något. Vatten var kanske inte det som man förknippar med hornet direkt, utan mjöd. Och mjöd, det var gjort på honung och humle och var en väldigt söt dryck. Och beroende på hur lång tid man lät den stå så kunde den också bli väldigt, väldigt stark. Men någonting som vi kanske dricker rätt mycket idag, det är ju mjölk. Och mjölk, det kommer ju från kon. Men på vikingatiden så var det faktiskt inte så vanligt att man drack mjölk. För det höll inte så länge. Så det man gjorde, det var att man syrade mjölken. Och i sagorna så berättas det faktiskt att det bara var riktigt gamla människor och barn som drack mjölk. Utöver hornet här så har jag ett vikingaglas. Och de här, de importerades, för vi visste faktiskt inte hur man gjorde glas på den här tiden. Men var man riktigt rik och var man kanske en hövding så kunde man ha riktigt fina glas. Den här är hittad i Vendel. Ja, originalet i alla fall. Och liknande har funnits bara ett par kilometer härifrån i Valsgärde. Mjölk är ju någonting som vi ofta har på borden idag. Och på vikingatiden så fick man det naturligt på gården från kor och getter. Men det höll inte så bra. För det här med kylskåp, det fanns ju inte. Så därför så syrar man mjölken eller förädlar den på en gång. Och det viktigaste fettet vi hade var faktiskt smör. Och det gjorde man genom att man tjänade smör i såna här. Idag när vi går och handlar i affären och tänker oss att vi ska ha rotgrönsaker så finns det ju massvis att välja mellan. Men så har det ju inte alltid varit. Jo, vi tänker oss potatis till exempel. Det är ju någonting som vi har på bordet väldigt, väldigt ofta. Men det kom faktiskt till Sverige på 1600-talet. Och det gjorde faktiskt även den här. Det är en rödbeta. Och var kommer då potatisen och tomaten ifrån och rödbetan? Jo, mycket kom från Sydamerika och Amerika när vi åkte över Atlanten. Istället för det som finns på det här fatet så åt man mycket rovor. Förutom rovor så använde man också kålrötter och rättikor. Och utöver det så hade man gärna till exempel lök i soppor och grytor, eller varför inte gröten. Man använde också en hel del morötter. Men när vi tänker oss en morot idag så tänker vi att den är orange. Men så var det inte på den här tiden. Här har vi en röd morot. Den är ju nästan orange, eller hur? Men sen så har vi vit morot, gul morot och varför inte en lila morot. Så morötter, de var alltså inte orangea, men var rätt färgglada ändå. Utöver det så kryddar man gärna med växter som fanns ute i naturen. Och här har vi koriander. Det kom samtidigt som rättikan hit med romarna strax efter Kristus födelse. Sen har vi någonting här. Ägg. Det var ett jättebra protein. Och idag så tänker vi att ägg, det kan vi vara tag på hela året. Men under järnåldern så var det faktiskt så att ägg var någonting man fick vid påsk och sen fram till hösten. Och därför så är det också en väldigt viktig proteinkälla under den perioden. På vikingatiden kunde man ju inte gå till affären och handla mat som vi gör idag. Utan på den tiden så gällde det att odla maten hemma eller gå ut i skogen. Och här har jag lite exempel på vad man faktiskt skulle kunna gå ut och hitta. Bland annat
så kunde man samla på nötter. Och just nu så är ju svamp väldigt populärt. Men svampen, den var ju tvungen att torkas och då blev den lite små, skruppliga, så här. Så här har vi kantareller och trattkantareller. Men för att berika maten, både få vitaminer och få mer smak, så kunde man också samla på en hel del bär. Som lingon, smultron, svarta vinbär och i det här fallet så har jag enbär. Här har vi någonting annat man kunde samla på. Det är humle. Och humle, det var ju jätteviktigt för att få mjöden att bli så där god. Utöver humle så samlar man också in fläder. Och de här används faktiskt både för att smaksätta drycker, men också för att få grytor och annat att bli godare. Sen tror jag ni alla vet vad det här är. Ett äpple. Men det här, det var ju någonting som kunde torkas och bevaras länge. För man ska komma ihåg att nu på hösten, då skulle allting ha samlats in. För det fanns ingen ny mat förrän vid påsk. Så kunde man inte förvara det och torka det, så kunde man inte heller ha kvar det. Och äpplen, det kunde ju vara riktigt gott godis. För tänk er själva, om ni tar ett äpple, har en massa honung på det och sen grillar det, då blir det ju riktig lyx, eller hur? Något annat som kunde vara gott, det är det här. Det är kåda. Ja, så här ser inte kåda ut på träden. Men det här är tuggkåda som man har gjort rent. På vikingatiden så gick man säkert ut till granen och så tog man lite kåda och tugga på om det var så att man inte hade så mycket mat, så man i alla fall fick stimulera just det här tuggandet. På järnåldern så samlar man givetvis också korn och frön. Och de använder man både inom matlagning men också till att göra olika drycker med. Och tittar vi här på fatet så har vi lite olika varianter. Här på fatet så har vi några av de vanligaste sädesslagen. Vi har råg, vi har vete, korn och vi har havre. De här använder vi väldigt ofta för att baka bröd för. Men vi ska komma ihåg att alla de här har olika egenskaper. Råg är jättebra till rågbröd och vete, det har vi ju väldigt ofta till bullar och annat idag. Men korn, det var väldigt bra till gröt på den här tiden. Och havre är inte alls bra för att baka bröd med. Så tillsammans så blandar man de här för att få det man ville. Man använde även gula ärtor för att baka bröd och även linfrön. Men man gjorde ju också grytor av det här tillsammans med bondbönor. Tack för att ni har tittat!